Rätt upp i plocken. Vad fan håller han på med nu? Va? 2-2 efter den första perioden. 1-0 i den andra perioden. Gör sammanlagt 3-2-ledning för Nybro efter två perioder. Satan! Skotten första perioden 16-9. Andra perioden 12-10. Yes! Yes! Och första perioden var spännande, underhållande, mål och trevligt spel. Nu! Go! Sätt den! Så var den andra perioden rena katastrofen. Men Osborg, för helvete! 18 minuter i utvisningsbåset. Det var allt från slagsmål, boxning, osportligt spel, på målvakter, utan målvakter. Mycket otrevligt. Titta, slå ihjäl han! Jag skyller lite på domartrion som blåste offside och det blåste icing när det överhuvudtaget inte var i närheten. Den är ju för fan inte över linjen ens en gång. Sami Lehtinen fick 2+2 för Raffing och samtidigt fick Patrik Ulin 2+2 för Raffing när de båda small ihop och började bråka. Hade jag fått en klubbjävel rätt mellan ögonen om jag hade legat där. Rätt upp hade det bara smält. Det hade inte gjort om det flera gånger. Johnny Ågren och Jonas Finnolsen hade en liten uppgörelse. Fick bara 2 minuter var för den uppgörelsen. Jag åker så det vissla om att... Sen hade vi Jonas Nilssons sköna skott i stolpen, en klockren sådan, 18.30. Ja men helvete, spela eller skjut! 18.45 så hade Västerås en klockren i Stockholm. Stockholm heter det inte, det heter stolpen. Vad fan tjabblar du om, din idiot? Det var behållningen av den andra perioden. Förutom Martin Gustafssons eleganta passning fram till brodern Henrik Gustafsson som gjorde 3-2 efter 14.47 i den andra perioden. Nybro leder 3-2. Go, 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 go.